om du vill se mer från mig och Hedlund, kolla in vår gemensamma YouTube-kanal. Länk i beskrivningen. Åh, jävlar, där stod någon väldigt nära. Hej Lin! Hej! Finns ingen reward. Wow, där kom Crocodile Dundee också. Varför har du på dig en liten björnfitta? Det är ingen liten björnfitta, det är... Hela din kropp är en... Vet du vad jag säger då? Hejsan och välkommen till ett avsnitt av Hedlund spelar med lite sommarfeeling, tänkte vi, även om det blir höst. Och det är jag som är Christian Hedlund och det här kommer att balla ur fort. För ja, på min vänstra sida nu så har jag Linn Erner. Ja! Och på min högra sida... kommer Okej, på min högra sida, eller rättare sagt 14 meter bort, ståendes med... Linn, kom och kolla på den här magväskan som han har på sig. Som liksom, det går att, du och jag kan sitta bakom... Magväskan, rövväskan. Ja, rövväskan. Vi kan ju sitta i det här utrymmet mellan ryggen och väskan. Om jag tar av den så får jag inte plats mellan en gevär. Ja, det där... Vilket är i och för sig lite bisarrt att man har på gevär i den där, men... Det där är Mats Nylunds röst. Hej Mats. Hej. Vi har redan spelat lite Hunter idag och det ballade ur. Och nu har vi dragit med oss Linn i träsket, så att nu kommer det gå åt helvete. Då ska jag också vara björnfitta eller nej? Jag kan vara... Varför är ni så fina? Har jag några fina kläder? Man får köpa. Kolla den här, och den här är helt... Nej, jag har standard fula kläder. Kolla här då. Jag trodde du skulle säga... Jag var helt kvar i mig. Jag bara standard fitta. Jag tog mig där. Men den här är fin. Den här fick jag med spanska... Nej, men alltså... Mats, du kan inte ha den där skiten på dig! Får se, vad blev det? Oj! Det ser lite ut som vi är ute med en liksom jägarversion av Sickan. Ja, okej, okay, jag ska definitivt byta nu. Ja, då är jag Vanheden. Ja, det är lysande, jag ser en björn åt det här hållet. Då ska jag vara orange lysande. Bara. Orange är alltid kul. Men jag kan inte ha de här varma kläderna på mig. Jag titta, där är ju björnfittan, den kostar 5000. Först tänkte jag säga bara, ja men med en gång att vi säger det ordet så här, det kommer jag undan med. Men alla de här, nu kommer ju så här YouTube så här, du kan inte tjäna pengar på det här klippet. Bipa oss då. Åh, ska jag redigera? Aha, fuck förlåt. My life. Ja. Hur mycket pengar har du då? Det är bara köpa en. Jag har 249 000. Ja, det kanske känns ju som du har råd, kanske. Ja, men vill jag vara en björn? Jag vet inte, vill du det? Ja, det vill jag. Vill jag vara en björn? Var nöjd med allt som... Jag har ju så jävla mycket plats i min väska. Jag har... Två tält, för fan, höll jag på att säga. Jag tar ut ett tält. Jag tar med mig två alla. Två tält. Det har är jag en björn nu? Nej, det är du inte. På min skärm är du din vanliga, härliga, olivgröna. Ditt olivgröna. Men varför står det inte vilken? Jag tryckte ju på accept. Och satte på mig den. Ja, om det är så att du är första gången som du har hamnat på den här videon och algoritmen har föreslagit det här till dig, så kan vi ju på förhand be om ursäkt. Har du ens tagit det så här långt i videon, så är det ju ett mirakel. Men jag lovar dig att om du tycker att ens den här introt verkar så här, de här dårarna, de kan få slösa med min tid under en pandemi där det är ändå inget viktigare för mig och världen håller på att braka samman. Så jag är benägen att säga att ja, vi kan nog slösa med din tid. Det kan man nog göra. Vad håller jag på med? Jag ska ha ett sikte till mitt gevär. Kanske den. Så. Eller den. Vad är skillnaden? Jag vill köpa ammo kanske. Kolla på dem. Jag måste göra det, men shoppingnissarna står i sin naturliga position. Det är oklart vad jag ska ha för ammo. En har ryggsäck och kollar mobilen. Typiskt 90-talist. Den andra har kniv. Jag björ nu. Nej, men jag satte på med den ju, vad ska jag göra? Det kanske tar en stund när den uppdaterar. Är jag björn nu? Nej. Har du en björnhandske på handen? Jag har nämligen kvar... Jag är inte björn längre, eller? Nej. Nej, men jag har björnhandsken kvar. Du är björn. Är jag björn? Ja, jag har bytt kläder så att jag har egentligen... Då går det alltså inte att byta kläder. Okej, okay, kul. Köpte jag den där björnjäveln i onödan? Ja. Ska se här om jag kan... Okej, jag är redo. Jag också tror att jag är redo. Jag ska bara utrusta mina grejer. Man måste ju välja vapen, eller flytta vapen och grejer dit. De ska jag kan inte byta kläder, så hej. Okej, vad är klockan i spelet? Oj, vad lite ammo jag hade där. 0723, det är ganska bra det här. Alla mina assignments försvann. Varför kan jag inte...
Nej, alla mina quickslots. Varför gör de så här mot mig? Och varför dök inte Amon upp som jag nyss köpte? Gud, det här borde vi ha fixat innan vi satte igång den här inspelningen. Det är jätte... Jag går ut och tittar på vädret med våra... de som tittar. Ja, gör det. Åh, vad vackert. Så nu då. Nu är jag klar. Här ser vi en smörblomma. Ja, en smörblomma så, i sitt naturliga. Och... Döda smör. Nu är jag klar. Så. Tack. Är det, det är semester för dig också idag, Lin, eller hur? Ja. Gött. Mm-hmm. Är du sliten? Är du en sliten själ vid det här laget? Ja, det är en sliten kulturarbete. Jag tänker, vi är ju vid Königsberg. Det finns ju mycket att utforska på den här kartan för mig. Fast jag har i princip öppnat alla hus. Men jag frågar om vi ska gå söder över, tänker jag. Och till typ, nu kan jag inte sätta ut någon markering till er, men... nej, men vi går söder över och så ser vi var vi hamnar lite så. Men är det liksom free for all skjutning här? Nej, vänta, kika. Du vill ha en sån här tävling. First two. Jag måste ha en kikare. Jag har tydligen lagt undan min kikare, det är därför jag inte såg den i eventuellt. Heartbreaker, vad är heartbreaker? Man får inte reda på någon info om vad de betyder. Har ni spelat på den här kartan nyligen eller? För det är en massa lila fläckar på kartan. Nej. Det är väl dina fläckar, eller? Jaha. Fast det värsta med att vi kör, om vi kör två styckna, om vi kör challenge nu, som jag satt tog upp i början, det är ju att vi inte kan hjälpa varandra. Det kommer bli, och det vore bäst om vi gick olika håll. Men å andra sidan, det kanske inte spelar så jävligt. Vi jagar tillsammans då. Ja, det tycker jag. Ja. Vi tar en challenge så är det någon som får den. Ja, det är min kikare. Jag blir tokig. Där står vi och väntar på farbror nu. Alltså. Ja, men jag har upptäckt att jag har tagit bort alla mina grejer från eventuellt när jag... Typiskt när man ska ha med sig någon äldre. Och sen så kommer de, så tar det fem minuter ute på fältet. Så kommer ni, hörni, den här Trump, han är bra. Mamma, men nej, vi skulle ha en skön dag i skogen. Shut the fuck up. Kolla bakom dig, ganska stiligt med de där vindkraftverken. Ja, Greta Thunberg hade varit stolt. Så, nu är jag klar. Titta nu, ser vi Rickenbacker i sin naturliga miljö med sin hipstermössa. Och pistol. Springer runt med en pistol. Ja. Han är så jävla södergangsta. Ja, den där tutan är bra. Jag gillar den. Okej, då har jag en challenge till oss när vi är ute på promenad här. Uh-huh. Vilken var den första karaktären i en fiktion, om det var tecknad eller otecknad, som ni blev kära i när ni var barn? Oj. Mm, vad sa du? Skulle den vara tecknad? Alltså, du får välja. Tecknad eller otecknad. Vi kan ta båda två, för det finns säkert olika. Jag har en otecknad som jag vet på rak arm. Jaha, vilken då? Bosse i Barnen i Bullerby. Okej. Vad var det som bara så här? Bosse, han är... Nej, men han var så, jag tyckte att han var så gullig och han var liksom, det var ju han som liksom ledde alla. Det var ju han som var the boss. Var Bosse han som lurade så att han var näcken? Ja, exakt. Ah. Ja, då fick du lite hud också. Ja, jag vet inte, tecknad Rogue X-Men tror jag. Aha! Och jag hörde ett ljud. Det var Rogue. Man rogue deer, var det. En rogue deer. Man kan locka hit den i och för sig. Så, men vadå, hur var det en tecknad X-Men-serie då, eller? Ja. Mm. Men hon hade ju det här tragiska öret. Hon kunde inte röra med dem för att snodda alla deras minnen och så. Just det! Det var något romantiskt över det, antar jag. Mm. Min första var, som jag verkligen såhär, och hon är så söt. Hon verkar så himla snäll. Det var... Judy i Jumanji, första Jumanji. Det var Kirsten Dunst då, det va? Hon spelade. Jag vet inte ens om jag har sett den. Den allra första. Nu måste jag kolla om det var det. Men jag tyckte, jag var alldeles så här.
Oj, Judy. Man. Judy. Och så fick man upp remaken. Fuck you. Remakes. Nu sprang jag på en massa spår här uppe. Ja, det är en massa spår här. Det är en rävjävel. En räv? Mina är... Rodeer. Nu skrek hon på mig också. Ja, det var Kirsten Dunst som var det. Men det är en kvinna. Vad gick ni nu då? Okej, vilken var den första? Fanns det någon annan som var otecknad då för dig, Mats? Och någon som var tecknad för dig, Lin? Ja, det var det säkert, men det var så länge sedan. Jag menar, när man var liten körde man ju ner sig allt som rörde sig på scenen. Du var åh, en sko! Ja, typ så. Jag kommer ihåg någonting som jag var förvirrande, för att jag var ju liksom inte i puberteten, men ändå så här, du vet, börja närma mig. Det var Space Jam och så Snurre Sprätts flickvän Lola. Hon var ju en väldigt så här, sexualiserad Looney Tunes karaktär också. Men då var så här, jag bara, varför är hon cool? Känslor du inte kände igen. Ja, precis. Va? Varför? Vad är det? Va? Gud. Ja, nej. Alltså, jag vet inte faktiskt om jag har någon tecknad. Det finns nog ingen kanske tecknad liksom manlig. Inte någon sån här prins som du ett svagt ögonblick känner här. Nej, men alla Disney-prinsen. Prinsar har ju liksom haft har ju bara haft någon form av biroll liksom. Ja. Ja, men tecknade män tänkte jag väl vara ganska alltså, om fåniga det ska vara, liksom. Ja, men om det ska vara en tecknad man, jag var inte kär i honom, men han är garanterat den snyggaste. Det är prins Erik från Ariel. Jaha. Ja. He's handsome. Ja, men han har det där, han har svallet, han har ögonen, han har benen. Ja. Benen att gå med. Schyssta spira Erik. Schyssta spira Erik. Nej, vi nya spår. Någon som har bajs. Oj, vi har bajs. Bajs confirm. Very old from. Men vi skulle inte hålla på med bajs, vi skulle ju uppgradera. Jaha. Och här var jättemycket. Det har ju lovat, eller ja. Folk. Den som tittade på den förra videon har du lovat. Den enda. Ja, men det här med Lars, det föll inte i god jord. Nej, det skulle vara ett kvinnonamn. Så jag får säga, ja, vad fan ska man säga? Lena. Lars och Lena, du får du alla dina hittepånamn ur så här matteböcker från 60-talet eller? Lars och Lena ja, okay har fem äpplen. Okej, okay, kom på ett namn då på min anonyma vän som förmodligen kommer titta på det här. Len, kör med ett modernt namn, för låt inte farbröderna fixa det här. Ska det vara manligt eller kvinnligt? Kvinnligt namn. Kvinnligt ska det vara. Luna. Oj. Luna. Ah, okej, okay. Det blir bra. Det funkar som Sailor Moon referens också. Jag gissar att det kanske var en Harry Potter-referens för Elin. Båda skulle jag tro. Oj, oj, oj. Eller båda för mig i alla fall. Ja, fast Luna är i och för sig en av de bästa. Alltså här är det bara en massa kvinnliga björnar, verkligen inte. Boris. Boris, ja. Där, fan! Ja, det är kvinnogris här. Skjuter kvinnor här. Nej, det gör vi inte. Vad var det som lät där borta då? Ja, det är ett rådjur som jag nästan... lyckades skjuta, men han försvann. Oh, en manlig roadier. Jag tror att jag har en... undrar om jag har min roadier-spray på jag. Mig. Det är också bara kvinnor. Han kanske springer omkring. Kanske har min roadier-spray. Den måste jag ju ha. Roadier. Jag tog tyvärr inte med mig några sprayer, verkar som. Sexan, mask deer. Jag har bara med mig. Oh! Var det du som lät? Vadå? Vem var grisen? Nej. Var det Lin? Jag har inte gjort en gris. Ja, det där är Lin. Lin-grisen. Greta Gris på crack här uppe. Åh, oh, Greta! Nu vill jag hitta några trevliga spår. Någonting som man vill följa efter. Ja. Inte de här kvinnogrisarna. Very old kvinnogris. Oj, där var något. Va? Nej, men jävla... jag vet inte varför det... det borde inte vara så kul med kvinnogris. Kvinnogris. Han rör räv.
Oj, nu är det djur. Röv. Du är jättelångt bort, hallå. Är jag? Mats. Varför det? Hallå. Det är ni som är jättelångt bort. Vi går ju åt samma håll. Där, nu ska vi se. Jag ser grisar. Åh, alla möjliga kön, tror jag. Se kön. Skjut männen! Ja, det är de som är grisarna, va? Nej, de sitter bara buskar i vägen. Vad fan? Go for the nuts! Men alltså, jag hittade ju verkligen bara ormbunkar och kvinnogrisar. Det är typ inget annat. Måste hitta något annat. Jag vill hitta en björn. Jag sköt något. Eller jag sköt på något, rättare sagt. Det är ingen garanti för någonting. Finns i och för sig inget vatten dit vi är på väg nu. Brukar jag alltid Oj, vara. Gris! Ah, gris! Är du dödad? Stå still, gris. Stå still. Fan, det här bajset är jättegammalt. Där, Texas Heartshot. Tog du Texas Heartshot? Ja, jag ska vinna tävlingen. Fy fan! Han sköt honom i röven upp i arslet. Jag trodde vi jagat tillsammans. Ja, precis. Va? Vad menar du? Jävlar. Christian, ska vi röra oss lite mer nordväst? Nordväst, ja det kan vi göra. Life ja, is peaceful. Jag kommer att joina dig. Jag skulle bara skjuta av mig lite. Tömma bössan. Alltså jag var med om sån... Direkt. Linn har satt nivån. Välkommen in i matchen. Ja. Det är massor av grisar här. Det är också kvinnor. Alltså nu... Min unge där hemma, hon börjar ju bli så här som snappar upp saker som hon inte... Som man inte vill att hon ska snabba upp. Ja. Josse har ju börjat, hon säger ju ibland när hon så här tappar saker så är det så här, oj oj, Jesus kan du göra liksom. Och så här om morgonen när India sitter på mina axlar och vi går till förskolan, hon bara, pappa, där är förskolan! Jesus! Jag bara, nej! Vad fan! Men den kanske heter så, förskola Jesus. Förskola, ja, där hade jag ju inte placerat henne. Och sen så här om dagen så hon har såna här fotbollsträningskoner, såna här små gula som vi har använt till träning utomhus, men de brukar hon leka med. Men hon har inte kunnat ordet sen hon var liten, utan hon älskar att springa zigzag. Och det kallar jag bara, ska vi springa zikosacko? Och så gör vi det, zikosacko, zikosacko. Och så gick vi förbi ett vägarbete här om dagen, och så stod det så här två jättestora vägkoner liksom, som det gör vid vägarbete. Och hon bara, pappa, det är två jättestora zikosacko! Hur långt bort är ni nu då? Jag kommer till er. Jag vann tävlingen förut. Jag vann! Jag vann du! Jag sköt ju bara fem grisar här borta. This just, you just be cool. Ska vi göra den här då? Vänta. Jag har inte ens hittat något spår som jag vill se efter. Det är exakt samma här. Jag har en känsla av att Luna var det va? Kommer att uppskatta det här mer än den förra, för jag tror att det här är roligare än bajs. Ja, Luna, det här är för dig. Jag tycker att det är roligare än bajs. Kvalitetshumor. Ja, det är så långt till ett streck. Nej. Men kan du tänka att ändå att det finns ändå medlemmar som betalar för det? Nej, det är inte det här. Det ska man ju vara, det kan man väl vara ärliga med. Hur långt bort är ni egentligen? Ni är vid vägen. Ja, jag kommer dit i alla fall. Vi är på väg upp till den där lilla sjön. Ja, nu är det illila här för jag har skjutit fem grisar på en gång. Ja, jag måste gå. Nu kommer jag ut på vägen här. Och det är då för nytillkomna lyssnande, nysslare och Luna, så är det lila på kartan när man har skjutit en massa djur, för då håller de sig borta därifrån. Exakt, om man tittar på kartan här så är det här är skottområde. Liksom. Ja. Där är det inte attraktivt att bo. No go zone. No go zone. Nej, mycket låga. Låga priser och det är svårt att sälja i pandemitider. Ja. Väldigt fin skog här. Det är väldigt fin skog i det här spelet. Det är lite deras grej. Ja, det är ju verkligen. Jag är fortfarande har lite så här ångest över att jag inte har haft tid att bita tag i Generation Zero tillräckligt. Men sist vi spelade så var det så jävla buggigt. Så fort jag kastade en granat så crashade spelet. Så att det var så här, jag bara, nej, det här lägger jag på hyllan. Och då
Ja, men det var ju lite så här, det var lite ofärdigt när det kom. Det var synd, för det hade potential, men det känns som det fick inte riktigt den tid och de pengar det kanske behövde. Men jag tror att de missuppfattade vad folk ville ha utav det också. Det blev liksom alla fel, känns det lite grann som, tyvärr. Men jag tror att de har rättat till det på till så viss del. Alltså, de har ju haft en tydlig kommunikation mot sin community och gjort mycket uppdateringar. Så jag vet inte ens hur spelet ser ut idag. Liksom. Nej, men det har de ju alltid varit bra på. Liksom. Jag har ju alltid hoppats på att jag skulle få komma tillbaka eftersom jag röstskådespelade. Alla röster igen, eller? Ja, nej, inte alla. Nästan. Nej, men jag var en 3-4 i alla fall. Och att jag skulle få komma tillbaka och reprisera rollen, för jag tyckte om den huvudkaraktären jag gjorde. Men jag förstår ju, om de inte möter de där målen de behövde, så... Men det var väl lite, det blev lite sågat, för det var inte riktigt färdigt när det släpptes, och det kanske inte gjorde under för försäljningen direkt. Nej, det gjorde man inte det. Men det var ju verkligen så här, det var ju Sverige i digital form, så att det liksom ven om det. Mm. Det var ju det coolaste, men så var det kanske tre olika hus, så var lite så här. Ja, lite precis. Jag såg ett djur. Vad var det för något? Jag ser ett djur! Det är Christian. Är det en kvinnogris? En kvinnogris. Men kvinnogrisar får vi inte betalt för. Nej. Jag såg också. Nej, så den tar vi inte. Här kommer jag springande som en älg. Skjut mig inte. Ah! Det är svårt när du kommer där och flåsar. Så tror man att du har horny. Det var nog en av de sämre. Det var allt jag kunde leverera idag. Tack så mycket. Hej. Ja. Nej. Jag lämnar strömmen. Kunde varit bättre. Om du lämnar strömmen. Säkert de där grisarna som du sköt förut, tror jag. Nej, skjuter man dem och skördar dem, så är de borta. Spåren försvinner. Ja, du sköt allihopa. Ja. Det var därför han vann. Nej, sköt två djur. Mats bara tar fram motorsågen och springer in i närmsta laggård. Och bara... Ja, det är inte den sortens grisar. Nej, men du gick ljud! Igång. Ljud! Ljud! Nej, det är en räv. Du vill inte ha räver. Vi vill ha rådjur. Vi vill ha storvilt. Ljud! Nej, vi har samma... Nej, mating call från en hon. Ja, det där var Mats. Skjut, Lin. För fan. Fort. Men jag har ju rådjurspipa här. Ja, jag håller på med... Se om jag får någon rådjurs... Locka på något. Locka på något! Här kom det massa spår igen. Kom igen nu då, med gemla bra... Är short. Det här ser nog ut som något större. Nej, det är jävla grisarna igen. Oj. Det där är Mats. Han äter bönor igen, då låter det så där. Ur personalen en gång. Den är fin, den där. Men då måste vi alltså döda rådjur. De är skitjobbiga att döda. Eller rättare sagt, de är så blyga. Så fort man hör i buskarna så här, då vet man att det är rådjur i närheten. Ja. Inte ska väl jag? Jag är introvert. Jag vet inte varför det var så kul. Om jag skulle vara ett djur i den här skogen, då var jag typ rådjur. Ja. Åh nej, nej, åh nej, det kan komma ett samtal. Människor, andra individer. Nej, jag måste vara social. Det var det jag sa när den här pandemin slog till. Jag satt ju hemma utan kontakt med omvärlden långt innan det blev coolt. True. Ja, men det är lite... skäl här vid sjön. Är ni vid sjön? Vad fan är ni någonstans? Jaha, ni gick vi dit. Vi skulle ju till sjön. Jaha, jag gick till namn. Det var där vi skulle mötas. Fortfarande bara grisspår alltså. Inga coola. Ja, men alltså det är jättedåligt med djur. Ja. Ja. Det har inte varit någon ska vi gå då? På länge. Vad ska vi precis? Ska vi försöka gå till någonting som eller behöver ni några utsiktspunkter eller något? Nej, jag tror jag har nog de flesta. Jag åkte runt med jag tog en dag när jag åkte runt med bara på fyrhjulingen och plockade. Ja, den här kartan är ganska väl utforskad. Jag har ett frågetecken här uppe i vägkryss. Där var det djur. Ja, det var det. Där var en rådjur. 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 Den tar vi. Roadhouse. Såg ni den eller var det bara spott? Den varna. En hona. Där kommer den igen.
Det är den igen, den är ganska nära då, gissar jag. Jag hör steg! Jag hör, det är någonting här. Var? Det är någonting här. Vänta. Ja, men var? Ja, men jag hör den bara, jag kan inte, där! Där är den! Fuck me! Var? Det är en gris! Ja, men grisar, skit i dem. Här, den springer förbi mig! Ja, låt den springa. Du ska inte ha grisar. Nej. Ta han! Den sprang ju bakom dig, Mats. Ja. Oh, vad är det där? Där borta en gris. Så där låter det när det är jag som ska försöka vinna en tävling. Skit i grisen. Men vi ska ha rådjur. Jag vet! Jag vill ha en älg. Men det finns inga älgar på den här kartan, så det blir svårt. Det låter som småbarn på en godisbutik. Jag vill ha en älg! Ja. Mamma, kan inte jag få en älg? Ja, mamma, jag vill ha en älg. Vad är det största djuret som finns på den här kartan då? Det är väl såna här äckliga hjortar, vad heter de? Äckliga. Red deer eller någonting. White tail deer. Nej, det är inte på den här. Nej, de finns inte här va? Då vill jag ha en sån. Det finns någon form som har gjort det i alla fall, tror jag. Då vill jag ha en sån. Jag vill ha. Den har jag. Christian, jag försöker locka den här. Jag vet inte om den rör sig, men... Ja, jag är vid bil. Vad var det? Oj, där nere var det. Jag måste... en manlig räv. Jag ser ju precis där. Jag står ju så jag ser från där den borde ha skrikit. Men jag vet inte. Räven är ganska nära också. Ja. Mansräven. Ja. Det låter inte lika kul som mansgrisen. Smyger ni eller går ni? Ja, nu ska jag börja smyga, definitivt. Eller jag blir hukar. Hukgår. Hukgår, ja. Det här sättet som man alltid smyger på i spel, fast det är helt omöjligt att göra mer än 30 sekunder på riktigt. Alltså, ja, precis. För att speciellt när man kommer upp i den här åldern och man är så osmidig så man slår sitt egna knä i underkäken och biter sig i tungan. För att det är så här osmidigt. Ja. My body used to be cool, men... Alltså jag har faktiskt tränat nog mer nu än jag gjort de senaste 20 åren. Ja, men det är ju härligt. Jag har inte tränat så lite som jag gör nu på de senaste 7. Tack för det. Jag känner inte att jag tränar mycket, men jag tränar ju så att man liksom... Så att man ser okej ut i spegeln i alla fall efteråt. Ja. Oh, I remember those times. Ja. När den här pandemin kom, då var det så här. Då slängde jag ut alla regler genom fönstret. Alltså, jag har nog aldrig ätit så mycket skit som jag äter nu. Det var så här. Åh, jag är glassugen. Yes, jag är glassugen. Ja. Så här, om coronan kommer, då... You will never take me on an empty stomach, motherfucker. Lite så. Vad är du, lilla rådjur? Vänta, vi ska se om jag kan locka på, för jag har en rådjur. Ja, jag med. Det är den här. Där, jag ser dem! Var? Vänta, jag ska försöka spotta. Spotta då? De är långt. Nej! Jo, där! Nej, det var grisjävlar där borta. Ja, nu hittar du sovplats här. Ja, jag hittar sovplats, ja. Men är det här rådjur? Ja, det här är... 05 till 09 hänger de här, det vill säga inte nu. Ska man slå upp tältet här kanske och sitta och vänta på sin rör? Nej. Ja, men vi behöver inte vänta, vi kan ju, Christian kan ju bara välja en tid, eller? Inte nu, nej. Vi måste till en stuga då. Även om de smäller upp tältet, kan du inte göra det? Oh, det har du rätt i. Nej, ja, det är inte ett sånt tält, det är ett... Nej, det är inte ett sovtält, precis. Nej. Det är ett jakttält. Ett jakttält? Det är väl den tekniska... Ja, det är helt klart. Det måste vara rätt. För där nere där Lin står nu, det var därifrån jag hörde skriket förut. Så att du har väl spår, gissar jag. Det var en räv där också. Ja, men det här är... Jag hör någonting. Platt. Jag ser något. Jag hör något. Är det något? Var? Det är en kvinna. Det står... Aha. Det går. Jag hör något. Jag hör något. Rakt framför mig. Eller en kvinnlig gris rakt. Jag hör något bakom. Fan, Mats, det är någonting här. Där, ja, det är gris. Det är en gris. Ska vi skjuta den jäveln? Nej. Fan, vad luriga är de här. Fan, jag vill skjuta. Manlig gris var det dock. Är det ni som skäller? Nej. Det är väl en räv i sådana fall. Rävar skäller. Men jag fick inte upp något, alltså, så här ljud. Ja, men, det var men då kan det vara ett rådjur. Rådjurens skall är så tysta ibland att man inte får upp dem. Där hörde jag något. Där, nu fick där! Jag upp dem. Där uppe, ja. Kvinna. Ja, där är den. Det är en kvinna. Se om jag ser henne. Nej, men jag går dit smyga, för hon har... Nu är det... Ja, jag smyger. Nu är det smygdags. De ser bra, de hör bra, de är jäkligt skygga. Nu pratar jag om kvinnor, inte rådjur.
Okej, okay, ja. Kanske bara min erfarenhet. Linn ser inte bra efter alla år framför gaming. Det är en manlig gris! Nej. Jag ser en manlig gris. Hur manlig är den? Tillräckligt för att bli dödad. Hur? Och det är ett rådjur också! Det är en manlig rådjur! Men döda den då? Men han är jättelångt bort. Skjut den. Han är 200 meter bort. Det är därför jag har ett gevär. Skjut den. Men jag kommer inte ihåg vilken av de här som är mitt bra vapen. Vem är manligast? Prins Erik, Ariel eller grisen? Nu koncentrerar hon sig. Nej! Jag kommer att springa nu. Nej, men han dog inte. Nej. Sköt du? Ja. Hörde ingenting? Ja, jag hörde inget. Vad sköt du med? Jag vet inte. Ett vapen. Skarpa ord. Witty remark. Jag kan kolla om man blöder. Ja, gör det. Och nu är jag nära dig, Lin. Och så 200 meter med mina kissvapen. Det är inte så jävla mycket. Alltså. Eller det är för mycket, men. Varför är du kissvapen? Jag vet inte. Jag har aldrig... Här, massa rådjursspår. Det låter ju som världens sämsta Super Soaker, men... Kissvapen! Yeah. Nu skriker de här. Nu ja, det är nog den kvinnan jag letar efter. För här är massor med spår. Den kvinnan i mitt liv! Så mycket grejer här som inte ska ta sig till ett sammanhang. Nej. Eller kanske ska det, det är roligare så. Men alltså om Linn har bränt iväg ett skott, även om vi inte hörde det, så måste ju alla djur... Ja, jag ska kolla kartan. Alltså det är hur mycket spår som helst. Hon har inte, det är inget, vi har inte ens någon lila markering. Linn kan inte ha skjutit. Sköt jo, jag gjorde ju det. Han la sig ner på marken och sen ställde han sig upp och sprang. Ja, våran server har inte reggat att du har skjutit. Det var därför inte vi hörde kanske. Ja. Fan, jag hittar inget blod och jag hittar bara en massa grisspår här. Var är han? Så vi kan ju skjuta lite grisar, det är ju tillåtet. Ja. Här har vi en kvinna som har trottat iväg. Här har vi en mansgris. Nej, vänta. Där, det här står det ju på kartan vart jag sköt. Eller vart jag spottar den annars. Femman min. Nej, ja, spottar man får väl. Kan man inte göra en... Här har vi blodet! Mm. Nu ska blodet på kartan utan att spotta. Här är blodet. Jag hittar blod. Nej, man kanske måste ha en laserkikare när man ska göra en punkt på kartan utan att spotta något. Jaha. Nu har jag ett rådjursspår här i alla fall. Men här. Det är kan du plocka upp blodet så vi letar efter honom? Efter grisen? Plocka upp blodet? Har du papper med dig? Det står dock no, no organs hit. Very fresh. Ja, nu hittar vi honom. Han ska jag tror att jag har... Nu, man lär sig ju inte djuren ett och ett som man gjorde i online-versionen. Här är mer blod, här är mer blod. Man får ju köpa skills. Och jag tror att jag har skill... Jag tror att jag har skill och ser hur ett djur mår. Okej. Okay. Kanske. Kom och det här blodet. På blodet här så. Eller kanske ni har också. Ja, jag vet faktiskt. Bleed rate, very low. 75-100% hälsa. Ja, men jag ska döda honom igen. Igen? Vad har grisen Jesus. Här är mer blod. Blod? Jag har någon på spåren. Jaha, jag ser inte dem. Där tittar den själva på mig. Det nej, det är hona. Nej, det är nu hona. Är det roadier. Fortfarande 75-100%. Ja, men jag ska gå efter min blodpöl. Jag kan inte bara lämna honom. Nej, det är sant. Lödandes i skogen. Ja, så. Som en stucken gris. Var det en mansgris så? Nej, det var en mansdeer. Va? Mansdeer? Mansdeer. Ja. Då får vi rädda den stackaren då. Eller ja. Rädda från lidandet. Jag ska också kolla vad det är för vapen. Vad det var för vapen jag sköt honom med. Saker man gör efter man har dödat tror, en levande. Alltså bågen är okej på typ allt. Där! Är det han? Ja, det är eller det en? Där jag tror jag råkade skjuta honom med en punkt 223. Men jag tror att det är rätt, är det inte det? Jag hade en 2270 också, men... Ja, jag tror det är den för stor. Ja. Jag har ju en gammal M1 från andra världskriget, så det är ju 30 kaliber. Det är definitivt för grov för rådjur. Ta 2 veckor att ladda om. Nej, inte den. Det är inte musköten vi pratar om. Nej, ja, den lämnar jag hemma. Bågen och den och gangsterrevolven tog jag med mig. Saker man kan ta i sitt sammanhang för att räkna ut Mats ålder. Musköten? Nej, men den lämnar jag hemma. Christian, springer du? Du rör dig väldigt fort framåt. Springer? Jag skulle aldrig springa. Nej, jag springer. Nej, det gör jag inte. Va? Ja, men, nu gör jag det. Har vi hukat i onödan?
Nu hukar jag mig. Ja, nu ja. Nu är det för sent. Ni går ju så lugnt. Jag drar bort djur, då jävlar. Då jävlar. Jag plockar han innan du hinner. Jag har inte hört den på ett tag. Har du några spår? Följer du hans spår? Jag följer den som jag hörde skrika. Jag vet inte om det var han. Jag tror jag ser spåren här nere. Det här är här är en massa spår. Här har en blodpöl, det är han. Var? Ja, där. Jag ska kolla. Åh, vad sakta det går att huka. Mm-hmm. Ja, just det, blodpöl. Jag ska här se är en till blodpöl. Folket. Men ser du det, Lin? Har du den skillen? Bleed rate, ja. Nej, bleed rate, hälsa. Very low. Han är 50-75%. Han är på väg hitåt nu. Ja, då håller han på att dö i alla fall. Ja, det är bra. Och den här fläcken är 75-100. Då är det på väg utför. Men nu tappar jag bort alla spår från honom. Wow! Vad tomt det blev. Det blir så ibland. Det är så naturen funkar, eller? Man bara ja, slutar ge ifrån sig någonting överhuvudtaget. Och så bara... Alltså jag kommer att tänka på... Här igår så var det väl någon som hade hittat en kvarlevorna efter en människa ute i skogen. Någonstans i Nynäshamn bara. Mm-hmm. Och jag tänker på det. Alltså vilken skum grej. Jag brukar tänka på det när jag ute och går i skogen. Att så här knata över så bara, what the fuck? Alltså vilken chock. Alltså, ja, jo, det är ju vara konstigt. Och sen det faktum är att så här, så mycket skog som vi har i Sverige. Ja. Alltså, om du vill gömma någonting. Fast, vad är sannolikheten? Vilken dras ju till saker sådär. Men jo, absolut. Passar in. Men, ja, men jag brukar snarare fundera på om jag skulle vara en seriemördare, var skulle jag gömma någon här ute? Man inte vill höra! Eller få förevigade på YouTube! Jag brukar fundera. Hur skulle jag göra om jag var en seriemördare? Men vadå, seriemördare är fascinerande. Ja, det är det. Det är det, tyvärr. Ja, man kanske inte ska vara som han i Uddevalla som gömde huvudet i en resväska i sin garderob. Nej, men fy fan. Ja, nej, det var ju... Jag har läst en del om det där. Det var ju inte så smart, kanske. Nej. Vadå, var det han för polisen att hitta det? Var det det han hade gömt? Jag har aldrig hört vad det var. Ja. Vad det var jo, han det hade var gömt. Huvudet. Jag har läst förundersökningen. Det går ju att få tag på. Nej, men fy fan! Fast bilderna är så typ var censurerade för det mesta. Ja, men alltså... Och så bara, nej, det var inte jag. Mm. Nej. Nej. Visst. Han säger väl att någon har planterat det där, va? Ja, det var en massa konstiga detaljer. Nej, hans fingeravtryck fanns på liksom allt som det var inslaget i. Och han bara, nej, men det är någon annan som har så här rullat tillbaka mina folierullar som jag har knark i för att sätta dit mig. Den enkla förklaringen är att det var du, liksom. Alltså, ibland. Jag orkar inte med mänskligheten ibland, alltså. Ja. Det är tur att man umgås med så normala människor som jag gör just nu. Vilka tänker du på då? Jag säger till om jag kommer på ett namn. Ja. Men nu ropade ett rådjur mellan oss. Ja, det var en hona. Nej, inte mellan oss. Där! Var? Fan, den springer. Var? Men jag ska spotta den. Där, spott. Fan, jag ser inget. Ja, där är hon! Jag ska skjuta den. Var? Här får du din jävel. Till vänster, där. Där, åt det hållet, Lin. Rakt fram nu när du tittar. Oops, det kanske inte jag var ett bra... Jag letar fortfarande efter min man. Kanske inte var ett bra... Jag ska gå och kolla om jag träffar, det var inget bra skott. Jag letar honom. Du är min man! Jag letar fortfarande efter... Har du spår på honom? Nej, jag har spår här uppe. Han gick åt ert håll. Jag har tappat ditt blodspår. Ja, jag har med. Men han vill gå med mot Christians håll. Jag har en annan hane här, men jag vet inte om det är han. Det borde vara... Vi har bara sett en rådjurshane, va? Ja, det är sant. Alltså, men... sen mitt sista spår jag trackade här så har jag inte fått upp några fler av honom, så jag tar bort honom. Jag har en hane här som, på spår som är run, så han vet ju förmodligen att vi är här. Jag vet bara om jag träffar den här. Där var det något. Nej, det var en rävjävel. Hörni, jag tror att jag missade hur jag kunde göra det på det där hållet. Semst. Ja, jag vet. Jag skäms lite. Hashtag senior. Nej, det är inget blod här, det är bara... Nu försvann spåren också. Jag gillar inte att jag tappar bort min blödande man, alltså. Blödiga. Nej, det låter obra. Nej, här är blod. Det är mitt blod, tror jag. Eller inte mitt. Åh, där, det där. Okej, jag har hittat spår. Oj, jo, den är döende. Den dog! Va? Nu ska jag kolla var jag sköter någonstans. Han bajsar och lever life.
Med att hans bajs är old. Jag ska se här, flesh, ja. Han bajsar och lever life. Det är ju en t-shirt, det är ju den t-shirten han har på sig när vi inte väl hittar honom. Bajsar och lever life. Ja. Det känns inte som att jag kommer hitta honom. Men alltså jag kan gå tillbaka och spåra honom igen för att se om vi... Jag har hittat honom nu. Jaha. Alltså spåren. Ja. Ja, jag går på jakt efter den här hanen, det verkar inte vara samma. Det här är old... Nej, inte den här i alla fall, om det är samma. Jag vet inte. Vad sa du? Den här är old school. Den här är old bice. Old spice. Old bice? Old spice. den okända spice-girlet. Den old spice, ja. Och han har en tröja där det står jag bajsar och lever livet. Living life. Ja. Ja. Låt som en spice-girl. Jag kan identifiera mig med. Nej, inte bakom då kanske, utan bredvid. Hon skällde ju kvinnan. Ja, det gjorde hon. Hon måste ha varit varning. Kvinna. Ja, för nu... Ja, där, jag hör den. Oj, jag kanske ska sluta gå då. Ja, det var därför hon skällde, för att jag var kom i närheten här. Inte... Det var så old bajs, jag tänkte det är lika bra att ställa sig upp. Kvinnor skäller alltid när jag kommer i närheten också. Jag vet inte vad jag gör fel. Det var lätt som en sån här extremt stereotypisk mening för mig med asiatiska rötter bara. Det kom bajs, jag ställde mig upp. Gammalt bajs. Åh, gud, jag med bajs är det bättre att sitta kvar. Ja. Men å andra sidan så måste ju mina, alltså med tanke på mina indiska rötter så är väl 50% av släkten, biologiska släkten är väl ståbajsare allihopa, så att jag menar. Förmodligen. Men en hukbajsare, det lär ju vara bättre för anus i alla fall. Jag tror det. Mm. Men jag vill inte prova. Nej. Men det är så roligt att det är så här, det är bara en så här uppfostrans sak. Det är och kultur, en kulturgrej liksom. Det är ingenting annat. Det är bara det att man bara, nej men jag tycker det känns obehagligt. Sitta på huk. Ja. Ja, men det är det. Och så papper och grejer som inte heller är bra. Nej. Det kan, och det är så här, så... Man vända om här. Då är en på väg tillbaka. Och som man slipper man ju det ute i skogen också om man behöver pinka bakom ett träd. Liksom. Behöver ja, vi får ju hukpinka i skogen. Det känns ju jävligt obekvämt. Man är inte alltid rädd att det ska så här. Nej, okej, vi tog den vägen idag. Kul. Vem tog den vägen? Men alltså att det så här, det kommer någon gren så det studsar åt någon håll och så kommer det på en liksom. Jaha. Jo, alltså det skvätter ju på fötterna. Om man har otur. Har man otur. Ha. Eller dåligt sikte. Ja. Ja, det är lite svårt att sikta. Ja, det är lättare för oss. Det beror ju på hur slapp förhud man har, eller jag får säga. Vad, hittar ni något? Min man här har stappat omkring. Nu måste vi döpa fanskapet, för så här kan vi inte hålla på. Vad heter Karn? Vad heter du? Georg. Bengt Georg, där har vi det. Bengt Georg. Vad heter kvinnan då? Så, vänta, här är det här rådjurspår? Jävla grisspår att röra till dig i huvudet på mig. Ja. Men nu är det så här. Du är fräsch! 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 Bajs, vad fräsch! Bajs, så jävla fräsch! Fy fan vad fräsch. På kan jag aldrig vara av. Fräsch! Här är det till rådjursman. Här är en grisman. Är det han jag är efter? Nej, de bryr jag mig inte om, men rådjur bryr jag mig om. Ja, och där är en rävhona. Och här är bajs. Han springer mot dig, Christer. Jag tror att det kanske är den du följer den här. Ja, men jag har tappat mitt rådjur. Ja, han har gått in i en buske. Där ser jag något! Skulle väl kissa, kanske. Jag följer efter. Det var en buske! Nu skrek han! Mating-call! Åh, nu är han sugen! Mating-call! Du skjuter han bara, bajsa, lever life! Direkt suger på att ligga, liksom. Bajsa, lever life! Kaniner man vill ha för de här, eller vad är det man ska låta som? Rådjur. Jag kan locka. Nej, det finns en rådjursdockgrej. Jag tror inte jag har den. Följer du efter den här? Jag följer efter han som skrek på mig här precis. Jag undrar om inte det är den jag följer efter, han är på väg mot dig. Alltså, är det här rådjur? Nej, det här är gris. Han gjorde ett mating call. Nu kommer jag mitt ut på en väg. Han går i cirkel. Mm. Men jag ska skjuta. Är han då? Och här var det inte ett spår när jag kom ut i lingonriset. Det var helt tomt.
24-29 kilo. Är det ett stort rådjur eller ett litet? Ett fitt rådjur. Det lät jättefel, men ja. Det är rådjuret. Christian direkt med hatet bara, ett fitt rådjur. Min är också 24-29. Ja, men då är det ju det. Alltså det är fortfarande en klassiker när min fru kom hem, när hon jobbade som PT, kom hem. Och jag skulle berömma henne, för hon såg så jävla stark ut och liksom hade kämpat hela dagen. Och hon kom in genom dörren och hon bara, såhär, hej hej älskling. Och jag säger, och jag tänker ju inte på det, så jag säger, här kommer min fitta fru. Och hon bara, jag går ut genom dörren och så kommer jag tillbaka, så gör du rätt. Jag är på hennes sida. Ja. Ja, det. Men det är ju sådär grej som man... Man säger det, och sen hör man i samma ögonblick som man säger bara, nej, det där... Svängelska fail. Ja. Ja, men det är lite som när man, som många på fullt allvar, sa jag ska hem och wifitta. Nej, men alltså... Ja, det, var, det, ja. Det var ju rätt tänkt. Säger de det till ringfit nu också, till Switch? Hem och ringfit. Det lät ju ännu värre! Det låter som den kvinnliga motsvarigheten till bullen. Med det låter lite som någon slags pinsam sjukdom. Ja. Jaså, hörde du? Helena har gått och fått ringfitta. Ja, ja, det ser det som fan! Nej, jaha, det var så bajs i förra streamen och sen spårar du när Linn kom. Allt är Linns fel! Jag erkänner inte att det är jag som spårar ur det här, det är ni. Nej, ja, men du men bara... Det är på något sätt din närvaro, din essens, eller på så. Aura. Aura, ja. Men alltså, nu är jag... Här, nu är bajset gammalt igen. Och jag har ser inte ett spår. Alltså, det är massor av spår här, fast det är bara tråkiga spår. Spåren är här nere hos mig, du är 80 meter bort. Okej. Okay. Vänta nu. Nu är det två. Två rådjurshannar. Bockar. Kodebockar. Snubbar. Kåtbockar. Kodebockar. Han gjorde ju ett mating call och sen har han sprungit iväg. Och fan. Nu är jag med dig. Och här är en hona också. Alltså det här är en flock med rådjur. Ja, jag vet. Vi ska hitta dem. Ja, var är de? Går ni eller hukar ni nu? Jag nu hukar jag. Okej, då ska jag huka också. Ner med det, för fan. Jag har köpt i skillen så att jag kan spänna min båge när jag ligger ner. Det lät i fel. Men det är skill så jag kan. Jag köpte skillen så jag kan spänna min båge när jag ligger ner. Jag borde ha sagt det utan ner så det var ännu roligt. Ja. Linn Erna gömmer sig i det höga gräset. Men alltså, de går ju häråt. De är tre stycken minst. Ja. Eller går de häråt? Jag vet inte, jag har inte hittat någon bajs. Nu hittar jag bajs. Jaha, det är gammalt. Bajset är very old. Oh. Vänta. Men det fanns massa spår där nere, så att det här... Jaha, nu... Ja, nu kollar jag hur spåret såg ut. Jag följer dem i baklänges, så undrar på att det inte går bra. Va? Ställde du dig upp nu? Ja, men vi går ju åt fel håll. Det är inte säkert. Nej, nu har de vänt sig om. Okej, sorry då. Jag tror att de har gått in här. Nej, vänta. Nu följer jag spåren mot er. Ja, men alltså, jag tror att de har rökt på allihopa. Vad fan är det här? Ja, förmodligen. Kolla, här har han ju dansat omkring i någon... Det är inga rådjur, det är högdjur. Sen gick han hit, midsommarfylla. Sen gick han ner hit. Här har han ju vänt, men det är fortfarande spår upp hit. Ja, precis. Här är det ett jävla... Nu går ju ner här igen. Här går fresh du ner. Fresh bajs. Va? Walk. Fresh bajs. Fan. Ja. Men han har gått... Trott. Han har gått bort från er. Ja. Och så har han droppat fresh bajs här nere. Ja. Vi går ut fel håll. För här är fresh bajs där jag står nu. Fan. Förvirrande jävel. Och han går... Men vad fan tog de vägen då? Vi kan väl gå i vanlig takt tills de... Ja, det håller jag med. Ja, jo. Men här är fresh bajs och spåren går däråt. Eller vem? Här hittar jag någon spår. Spåren har jag inte plockat upp. Okej, okay. För de går häråt.
Men frågan är... Här är ju massor med spår. Ja, jag vet, och det är två olika djur det här. Det är tre olika. Två bockar, en... Alltså till och med så. Alltså, det här är... Här är en bock. Men här har de ju typ irrat omkring en stund. Ja. Och här är... Ah, ja, okej. Och här är... Samlar de något. Run. Här är en bock som har sprungit. De har, de har hört någon av oss och kutat. Häråt, eller? De hörde Linn. Ja. De måste kuta häråt, eller hur? Ja, här har jag inga om han jag trackar. Nej, jag tror att de har dragit fresh häråt. Fresh bice! Vi skrämde dem att kuta häråt, tror jag. Fresh bice. Då hukar vi. Då hukar vi. Behöver hitta bice. Christian inte är fresh bice. Ja, jag hittar. Han run och fresh bice har jag här. Ja. Jag hukar. Försöker locka. Men... Den här killen som jag trackar, han är inte med i det här gänget. Men det här gänget, jag vet inte om de är en flock eller om de bara råkar gå tillsammans. Men är det en kille? Ja, och en... Jag tror det är två män och en kvinna här. Två män och en baby. Två män och en baby. Men jag hittar ingen bajs, jag är inte säker på... Där, jag ser bajs. Oj, där är det något som rör sig. Är det en grisjävel, va? Som det alltid är. Ja, är det en gris? Någon gick där bakom trädet. Nej, det är en bison. En bison? Men skjut den då. Det är två! Två? Två manliga bison. De borde kunna skjuta med den här bössan. Kul att ni hittar. Man inte skjuta på dem. Man försöker smyga oss på dem och skjuta samtidigt. Aha. Om det går att smyga oss på dem, vi får försöka. Jag menar, de har inte reagerat på att vi gick... Här är hans bajshög. Han var väldigt old, men han är där framme. Bison också verkar inte bry sig så mycket. Red Roe Deer Scent. Nu. Har du det? Ja, jag kom på det. Nu tar vi den. Lägg ut den och sen kan du pipa lite också. Så. Och så piper vi lite. Kom. Chansen, eller ja, det finns ju en chans att vi har skrämt dem åt ditt håll faktiskt. Ja, men jag har droppings old. Vad fan. Nej, här. Oh, han svarar. Warning call. Det är någonting där uppe. Han är bakom dig. Ja. Och där är hon också. Hon. Hon där. Okej, det var inte han. Men vi ska skjuta bison här. Ja, vi går på bison också. Okej, jag går iväg här. De har vi ändå sett att de existerar. Ja, precis. I sinnevärlden. Oj, här är ett område jag ska spotta det. Jag tror att det här kan vara en lega, som det heter. En liga? Lega. Ja, det var det. Rest zone för bison. Mm. Fan, jag hör någonting tassa omkring. Det är väl den då? Ja, han är nog här någonstans. Fan är han? Bisongrabben. Åh, oh, där är han. Ser du dem? Jag har dem. Där är en. De gick... Ja, vadå? Markera. Ja, där borta. Oj, här springer ju en bredvid. Är det en till? Ja, där. Ska se om jag kan markera en. Ja, kom igen. Så. Ja, alltså, hur länge var den där markeringen? Inte så länge, men då vet du var den var. Jag är bakom honom. Jag är precis bakom honom. Oj! Fan, jag hör... Och skott på han. Varför dör han inte av mina skott? Det är en bison också. Jag fick, nej! Två stycken hade gick rakt in med. Fick jag honom? Jag sköt honom med hagelbössan. Var tog han vägen? Var tar du vägen? Hade du buckshot laddat då, Christian? Jag vet inte. Men han dog! Hade du fågelhagel så? Vad dog din? Vadå no organs hit? Yes! Jag fick fanskapet. Ja, då får jag jaga den här. Flash hit, 9 hits. Jag bara lämnar folk blödandes. Ja, 75-100%. Men no där framme haltar han ju. Fan vad gött. Ja, skjut han igen då. Eller ska jag skjuta han? Nej, kanske, nej. Kanske inte du får cred. Exakt, jag ska ha cred för det här. Titta. En roader. Very low. Var är han? Då går vi på kvinnan. Vad går vi på hans kvinna? Hans kvinna som mellan sprang. Oss. Det är mitt emellan oss, Christian. Ja, det var två stycken. De gick tillsammans, en han och en hona. Sköter den igen? Men dö för fan! Där, det är ett rådjur också.
Tror hon vägen? Jag hör steg! Jag vet inte, man där är hon! Inte. Du kanske har förklädd gevär. Jag ser ju han springer där borta, man dör inte. Jag fick henne! Kom igen, kom igen, kom igen! Jag har rådjuret om jag hinner. Fan, tar du vägen? Där! Yes, jag fick henne! Där är rådjuret, kom, ja, dör då! Ett till! Ett till rådjur! Nej! Tillbaka! Det händer för mycket nu. Det gör ju det. Jag hör något! Där! Såg ett rådjur, vart tog det vägen? Är det dig jag hör springandes här i skogen? Ja, ja, det är ett rådjur också. Nej, jag fick inget bra skott på korn! Vart tog det vägen? Jag såg honom! Nej, den är borta. Var är din... Här är den. Vison. 75-100 fortfarande, du, det här kommer på tid. Varför fick jag dig? Med 100 skott. Jo. Vad har jag för skitgevär? Men var är han? Får köpa ett bättre. Efter det här. Mm. Får gå till jävlar, nu har jag. Jag har han gått. Här är han ju. Kolla, där går han ju igen. Ja, det är han. Nu jag skjuter honom jag också, får vi se. Oj, nu smäller det i skogen. Nu dog han, va? Nej! Det var ett lungskott i alla fall, tror jag. Han sprang vidare, jag lovar. Ja, jag tror det. Han sprang in i busken här. Kan de vara farliga, de här? Men. Kan de vara farliga? Kommer han ut med en yxa, Mats? Då skulle jag säga ja. Kolla, nu är ja. Det jättemycket blod här. Han bajsar. Bajsar blod? Det är jättemycket blod. Det är blod, det är bajs. Han var på vägen. Det är inga spår. Vad tog han en vägen? Fast det kom ju verkligen tre stycken att springa. Men det var så svårt att skjuta på dem i den. Här. Var? Hittar du? Ja, där, jag ser. Var är han då? Varför är han inte död? Jag vet inte. European bison. 25-50%. Ja. Här har vi en infogrej också som jag inte vet om jag har tagit. Jaha, ser du? Vänta, jag har ingen hälsoprocent på den här. Jag kollar på fel spår, tror jag. Jag trackar blod. Vad fan tog han vägen där? Så. Hur är han inte död? Det här är helt sjukt. En röd, ja, där är blodet. Där är han. Är han död? Ja, det är han. Jävlar, vilken tid det tog. Bäst att du skördar då. Det var en till framför dem! Ja, jävlar. Jag ska se om jag kan skjuta den. Skjut den! Var tog den vägen? Nej, spring inte upp i skogen! Där, vänta. Det kommer en bison dansande. Min. Vad gör jag? Ja, jag ser den, men jag har inget skott härifrån. Jag har. Skjut den då. Jag har jävla gummikulor tydligen. Jag springer runt här för att se om jag kan... Vi ser hur han är träffad. Alla mina tog bara i flash. Och sen fick jag en lunga. Ja, det var... Jag tror jag satt den i lunga, men jag är säker. Det är två bison här. Jag ska plocka en. Nej, jag måste ladda om. Jag måste ha fått tre träff på den där jäveln. Den vägen. Och han står still! Nej, han springer! Fan! Oj, vad ni... Jag måste ha lurarna på mot fel håll. Era skott kommer från fel sida. Gör de. Alltså, han är träffad så mycket nu. Sköt du också, Lin? Blood rate ja, två low. Gånger. Han är ju kvar där. Han är ju buggat ur. Nu där dog han! Han kommer emot oss. Ska han göra det? Skål! Nej, sluta springa! Vad gör han? Han är odödlig. Zombie bison! Det är nästan så här, en del av mig avskyr att jag inte är med och ser det här. En annan del älskar ljudboksversionen. Vad har du för gevär? Jaha, det var lite fjuttgevär. Ja, men är det här fjuttgevär? Jag tror det, jag vet inte. Vad är det här? Men vad är det för kaliber? För det här är 30-06. Det är ganska stort. Okej, vänta. Den ena har 270 och den andra 223. 270 är större. Okej, då ska jag använda den. Ja. Då ska jag använda den här. Jag kan skörda den här och så får vi se. Alla våra flesh wounds. Ja. Men det var ju en till som sprang iväg. Ja, jag vet. Han sprang upp i skogen. Nu ska vi se här. Flesh intestines, vänstra lungan. Ja, det måste vara det som... Du träffade den i käken. Du sköt av käken på den. Men jag sköt den i lungan. Åker du bil? Bil? Christian. Nej. Vadå? Det lät som en... Sitter du i bilen nu? Jag är på E18, vad gör ni? Det lät som en fyrhjuling. Jaha, ja, det har vi ju fyrhjulingar. Ja,
Okej, jag trackar den här andra killen. Ja, jag ska se om jag kan... Har det blivit dimmigt hos er också? Ja. Lite rådjur var det. Ganska mysigt. Faktiskt. Jag har hittat en han, en rådjurshan här. Han som jag tror såg mig. Men jag gissar att jag är inne i skottzonen nu. Så det gäller ju bara att komma ur det här. Det är bara det att hans spår försvinner ju här nere. Alltså. Här bara tar de... Försöka hitta en blodfläck här. Nej, här har hittat någonting. Bajs, very old. Oj, vad vackert med dimman. Det är ett rådjur som har sprungit här också. Ja. Eller är det den du följde efter? Ja, det är honom jag trackar. Aha, jag trodde du följde efter bisen också som vi kanske sköt. Fick hitta bajs. De säkra jägarna i skogen. Vi kanske... det är inte så noga. Fick du något? Kanske. Här har vi bajs. Very fresh! Den här. Oj, då kanske ska gå lite. Ja. Run... Run. Skulle vi skjuta något med bågen? Det är ganska roligt. Fast det tar ju en stund innan de dör då. Kanin! Oj, nu börjar det regna också. Oh. Vänta, har någon vunnit tävlingen? Är det borta? Ja, jag undrade. Är det jag? Vad var det? Två roadier? Det är säkert du. Ja, då var tre, det nog jag. Tre. Men jag tog en bison det sista jag gjorde. Eller var det kanske bara three animals kanske det var? Jag tror det är roadier. Men sätt upp en annan då, varför inte? Ja, det gör det. Jaha, roadier king challenge var det. Jaha. Nu ska vi se, det är två rådjur. Här har vi mer bajs, very fresh. Vi följer två rådjur, Lin. Okej. Okay. Jag följer en man. Ja, en kvinna också. Frågan är vad de är. Mm. Det är först till två nya djur. Ja. Du har sprungit i kapp med den. Jag gick åt ett helt annat håll än er nu för att vi gled ifrån varandra. Jag vill inte delta i vår jakt. Jo, men jag har den här rådjurshanen här som är så här... Men det är inte samma som vi följer efter då. Det känns som att jag springer åt ett helt annat håll. Du är åt ett helt annat håll. Walk! Ja, nej, nu får jag något roligt här så vi inte tråkar ut Luna, vår inte helt fiktiva tittare. Ja, men å andra sidan så både Luna och jag och övriga tittare fick ju ljudboksversionen av eran jakt, så att jag är nöjd. Men jag tror att jag tror att jag går till er faktiskt, en kilometer. Jag ska gå och kolla efter den här bisen också. Ja, jag gör det. Jag fortsätter följa rådjuret här. Jag kommer springandes mot er. Så missta mig inte för en brunstig älg nu. Det beror på, har du hornen på dig? Mating call from European bison. Ja, den hörde vi också. Jag letar efter den. Ska vi gå ditåt då? Jag gör det. Men Lin har ett par rådjur som följer efter. Där är han! Oj, han är sur. Dan! Ta vägen, han springer. Eller han springer inte, jag vet inte vad han håller på med. Nej, han springer inte. Han går omkring bara. Jag har bara inget bra skott. Det skulle jag skjuta i alla fall någonstans där han dör. Mm. Stå still då. Stå still. Där, stå still. Hjärtat. Där kanske. Hörde inget skott. Jag hörde. Oh! Han bara stöp där han stod. Snyggt jobbat, Matsarn. Nice. Vad var det? Oska? Eller var det han som sköt? Åh, jävlar, red deer, en stor hane. Nej, det var det inte. Det är de andra. Fan, det var en hona. Jag trodde jag kollade ikonen, det var bara en jättekrona. Ja, nej, då går jag mot er. Jag ska ha min bison också. Den här kanske är stoppa upp. Jag har ju trophy lodge. Jaha, det har du. Vi gör det. Taxidermice. Så. Oh, en 9000 spänn. European bison. Där. Nu. En hane! Jag ser honom! Nu är det en hona som varnar där borta hos Lin. Där borta är hanen! Och då har jag en till. Vad har du för gevär då, Christian? Jag har en warden. Vänta, jag har en bison på kornet här. Så. Warning call. Nej, fan! Han kommer mot er. Du är en kilometer ifrån oss. Ja, han går mot er. Han är 250 meter bort från mig kanske.
Jag tror inte ens vi ser. Åh, här hittar jag en collectible. Jag tror att det ligger ett par horn här inne. Va? Titta! Oj då. Jag orkar inte gå ända dit bort, annars skulle jag hämta dem. Revice som är very fresh. Mm-hmm. Han är ju här uppe någonstans. Och där har vi någonting. Ett djur i buskaget. Där. Jag hör någonting jättenära mig. Där har vi något, ja. Och jävlar, nu är det bisons överallt här. Ja, de lever väl i flockar. Ja. Mysigt med dimman, ja. Faktiskt. Mm. Oj, där är något som låter. Den varnar igen. Men var? Kan man se på kartan om man hör ljudet? Min man har inte gått dit, så att jag... Jag avviker från henne, ja. Mm. Man ser inte ljuden på kartan, nej. Nej, jag tror inte man gör det. Det är säkert en skill, men... Fan, tog bison vägen då? Du var ju här i skogen. Tycker jag har uppgraderat alla mina spotting skills och så här. Fan, fort springer en bison? Springer nog ganska fort. Nej. Typ som en småbil. I den här terrängen, är det en jävla rallybil eller? Opel Corsa. Den springer förmodligen fortare än vad du gör i den här terrängen i alla fall. Ja. Och mer rådjur. Jag ser dem inte. Känns som jag missade min chans. Nej, det gjorde jag inte. Alltså, mitt bajs är very fresh och han går. Fuck. Vad var det där då? Warning call igen från den där kvinnan. Men jag är inte ute efter dig. Du nöjer dig bara med män. Mm. Ja, jag går till er. Ja, gör det. Går längs stranden här. Alltså, vattnet i det här spelet är jävligt vackert också. Ja, det är bara när man interagerar med det så är det lite jobbigt. Ja, det är. Kanske inte jättefest. Nej, vi behöver en timmes jakt och ja, vi behöver en, liksom en hejdundrande avslutning, känner jag. Mm. Någonting där det bara smäller till. Yes, nu gjorde han ett warning call. Bra då. Så. Nej, det är en Hanne. Ja, det är han jag letar uppe efter. Uppe på kullen mellan oss. Det är han jag följer efter. Uppe på berget. Han är ju mellan oss någonstans. Var det mellan er eller mellan mig och er? Nej, mellan mig och Lin. En man har kommit mellan mig och Lin. Man dear. Man dear. Man dear. Bengt Georg Man dear. Ja. Var är han då? Jag skrämmer honom mot er då. Kommer springa där. Som ett ånglok. Var är du? Jaha, där. Ja, du skrämmer honom mot Lin i såna fall. För du. Han är framför mig från ditt perspektiv. Mm-hmm. Där. Kan igen. Där är han. Han är närmare dig, Lin. Han är på andra sidan kullen från mig. Jag smyger där. Jag chansar på att gå en liten bit runt kullen så innan jag kommer till krönet hukar. Jag vet inte om det hjälper. Man kan hoppas. Det är lite öppet till vänster här. Man borde ju se han springa om han springer iväg där. Okej, okay, mitt vänster. Jag blir lite varm i att springa i den här björnutstyrseln. Tänker mig att det är så här ungefär det är att vara maskot på så här, för ett idrottslag i USA. Kom igen, team! Jag har ju på mig tropikutstyrseln istället. Det är bara Lin som är standard. Nu kan han vara svår. Nu vill du fånga Lins man här. Mm. Jag letar efter honom så länge. Bengt Georg! BG, kan vi kalla honom BG? BG Mander. Här är spår. Det är djurvärldens Leif G.V. Persson. BG Mander. Jag vet inte om det är rätt spår, men det är spår här. Han kan ha stuckit iväg mellan oss. Ja, här springer han alltså. Jag kommer ju inte närmare er, alltså det är det. Härifrån jag är nu sprang han. Men du är på väg bort från mig. Ja, det är du. Jag följer ju hans spår. Jaha.
Men då kan jag nog gå lite. Han är långt bort i sådana fall. Jag bara klämmer lite på min gummituta här för sakens skull. Det är klart du gör. Typiskt ja. Mans grej. Nej, jag har ingenting. Jag kan klämma lite för sakens skull. Nej. Nej. Ja, precis. Kan väl erbjuda mig. Ja. Jag är också på vägen. Nu börjar jag. Alltså jag närmar mig ju inte er heller. Det är ju det som är det värsta. Nu. Vi rör oss bort. En meter i taget kommer jag. Jag har sklänners. Här borde man ju se honom. Kan väl jag har inte hört den på länge i och för sig. Nej. Men de har små skall också. Som inte syns men som man kan höra. Kanadagås. Fresh droppings. Ta den. Men jag vet inte var den är. Det är säkert på en badplats också. De där jävlarna är alltid där. Ja, förmodligen. Det är inte så många badplatser här va? Och dessutom är vi i Tyskland så det är förmodligen nakenbad i sådana fall. Ja, just det. Med feta tyskar i för små badbyxor. Det vet man ju hur de är. Man hade ju en ledare som såg ut så ungefär. Ja. Oj, en bison som är ute och går mitt i gåsflocken. Ja, det går massor av djur. Samt när man hukar. Ja. Det var ett Hitler-skämt, by the way, så inte någon kommer och säger ni ska inte fatcha med Helmut Kohl. Jag har inga problem med Helmut Kohl. Jag tycker fortfarande det var en av de bästa, dummaste sommarkampanjerna någonsin, där det var typ Shell eller Statoil som hade reklam i radio. De sa, jaha, vad grillar du med då, Helmut? Kohl! Och så var det liksom ingen mer. Varför? Because it's good. Ja, jo. Tveksamt i sig. Ja. Men medans, eftersom jag bara har skog som susar förbi och jag tänker att tittarna undrar så här, vad fan tittar jag på det här för? Så ska jag erbjuda lite ASMR här. Gran. Tall. Mossa. Björnbär. Blombär. Gran. En. Bark. Barr. Vad är det där tallar? Tall. Det är klart att du tror på ordet tallar. Det är ju... ja. Det är där vi är idag. Klart jag gör. Det är där vi är idag. Det har jag ju sagt hela tiden. Hjärnan har tagit semester. Vi är här! Ja. Hej hej! Jag tror inte de som klickar sig in på en sån här video förväntas inte mer än så här, lite så här skum tystnad och sen badabing badabong. Vi levererar ju vad vi lovar. Ja, ja. Jonsdorf! Ja, nu är jag i alla fall bara 600 meter ifrån er. Inte mer. Men du som spelar in borde ju ändå hålla dig i händelsernas centrum, kan man tycka. Ja, men det var, jag har ju varit det. Jag jagar så mycket djur. Ända tills jag inte gjorde det längre. Ja. Så att det jag erbjuder... Det är verkligen så här. Jag erbjuder mina... Både betalmedlemmar och icke-betalmedlemmar, prenumeranter. Jag erbjuder dem en springtur genom skogen i 1440p. Ja. Vad kräver ni om? YouTube är en svår marknad. Det går jättelångsamt. Men gick det så här långsamt när jag hukade nyss? Här kanske gjorde. Det känns som att jag har följt efter den här mannen i över halva kartan. Hela ditt liv. Ja, tänk vad många som kan stämma in i den gören. Och känna samma besvikelse. Där! Rådjur! Riktiga rådjur eller svår? Riktiga rådjur. Jag ska plocka med bågen, tänkte jag. Kom då, lilla rådjur. Hur fan hittar du dem? Hur kan jag inte hitta den här? Där! Jag har jagat bison! Och den sticker. Ja, det är klart den sticker. Det kommer bison mot er! Aha. Jag har spottat honom. Nej, jag ska... Jag sköter rådjur med pil för att vara lite tyst. Ser ni bison när jag spottar? Mm. Oj, nej, det var en liten nysning. Oj, oj! Vem var det som nös sådär gulligt? Det var en utav mössen i Askungen-filmen som nös. Har han gått hitåt nu? Så jag blir tokig på den här karn. Ja. Det är fakta om Luna. Väldigt gulliga nysningar. Oho! Vilket hon inte kommer hålla med om.
om hon lyssnar på det här kommer jag få höra. Jag tycker synd om henne som ska titta på det här skiten. Jag menar, nog för att jag tror, nog för att jag tvingar... kan säga lite vad jag vill nu, för hon kommer inte komma så här långt. Nu är det en jävla oxkoksygis här i buskarna. Där är han! Skjut den då. Nu är jag less på det här. Vad är det någonstans? Ljud. Alltså den är... Nej, det är en hona. Ja. Och Lin ratar ju honor, har vi märkt. Man ska inte skjuta kvinnor. När du ser det så. Nej. Okej. Svårt att argumentera mot. Ja, jag hittar min hona. Nu kommer jag vinna tävlingen igen. Fick jag något träff på några? Nu, han kanske stort jäkla rådjur. Så. No organs hit. Nej, hur skulle du hitta en orgel mitt ute i skogen? Ja, precis. Vi är ändå i Tyskland. Någon gammal kyrka ligger väl här någonstans? Ja, förmodligen. Och så kommer man... Om man hör soundtracket plötsligt till Interstellar, då vet man att man närmar sig. Ja. Nu är Lin på väg ner till havet. Men han har ju gått hit. Och jag efter, tror jag. Nej, det är sjön. Spreeberg Lake. Där. Det är Spreeberg. Spreeberg. Uttalar man tyska. Så. Nu är det gäss igen. Den här jäveln ska ha. Nu är det gäss igen och nu är det gäss igen. Och gässen svarar ej på tilltal. Och här är det en bison till. Fan vad ni springer över bergen. Det gör vi, går i lugnt tempo. Nej, inte ni. Vad sa Elin? Jag hukgungar. Nu var det en warning call från en hona här. Är det den ni är på jakt efter eller? Nej. Nej. Lin vill bara ha hannar. Mm. Just det. Så var det. De ska ha horn. Manslaughter, det är det streamen kommer heta. Ja. Alltså, de här kanadenserna är på väg mot dig, Lin. Du får passa dig. Jag tror de kan vara aggressiva. De är inga renliga djur. Nej. Jag tappade bort min... Nu kommer jag till er. Här är Lin, där är Mats. Så man avslutar den här streamen på topp. Med någon slags lockropskonsert. Ja, exakt. Var är de med gässen? De är på väg mot sjön. Yes. Yes, indeed. Nej, nu är det old droppings. Går jag åt fel håll? Nej, gör jag inte. Rest zone discovered. Alltså, han går och hans bajs är very fresh. Hur kan jag inte ta mig närmare? Och han går som ett djur och hans bajs, det är fresh. Hur kan han inte vara nära? Nu borde ju hitta honom, men... Ja, jag tror de var här nu. Speciellt nere vid sjön är det svårt för dem att gömma sig. Mm-hmm. Spreeberg! Nu bajset bara fresh. Jag skulle vilja skjuta en gås, känner jag. Said no one ever. Då menar jag inte att knarka. Mats Nynäs vill skjuta en gås. Svårt att skjuta en gås. Jag vet inte. Har du provat? Oj, ljud. Ljud. Var var det? Bakom mig. Kommer Christian kutande. Ja. Nu kommer det här. Alla djur kommer ju bara dra nu. Kolikon! Men här är han ju. Jag hittar spåret efter din kar här, Lin. Ja, jag följer efter honom fortfarande igen. Jaha, jag tror det är, kanske inte är samma. Är det fresh bajs? 24-29 kilo, man. Det är nu jag killstilar. Det är Tinder-profilen du läser från nu. Det är nu jag kommer att killstila. 24-29, ja. Fresh bajs. Fresh bajs. Jag ska omedelbart lägga till dig i min Tinder-profil. Vikt och... Vikt och konsistens. Konsistens. Det är sånt som slår hårt. Längd för amatörer liksom. Ja. I know where I would swap.
Alltså ni är skitlångt bort. Jag tror inte ens jag följer samma gjort som ni är. Eller rådjur. Hukar du, Lin? Ja. Ja, då ska jag också göra det. För din skull. Jag går ner till stranden. Är du nära mig? Jag är 63 meter bort. Det är du, du är knappt mig. Bra, hjälp mig hitta det här svinet. Var det inte ett rådjur? Var det inte ett rådjur? Jag har inte hittat aset. Oj! Ja, as är han inte än, då inte skjuter den. Jag börjar tröttna på honom. Ja, vi kan inte avsluta streamen utan att Lin får den här tillfredsställelsen. Nej, Lin måste ju få döda. Det är någonting som är sant i varje stream eller video. Även om det är off-stream, alltså jag kommer till slut. Klipp till semesterslutet. Vad är det nu? Vad är det alla? Yes. Vänta nu, jag kom på en sak. Yes kan ju flyga. Mm. Fan. Det förklarar han för de inte är på stranden och spåren slutar. Inte du typ ornitolog eller... Jag var i alla fall. Ja, du vet det. Jag förstår varför du blev utesluten. Yes, kan flyga hörni. De bara, Mats kommer din lilla bricka. Tack. Jag tror jag hittat anledningen till att spåren slutar på stranden utan yes. Snitt. Är ni på väg häråt? Det ser ut som ni är det. Nej, det är det inte. Vad kan jag lämna honom med? Jag står ju nere vid sjön och myser. Han bor sig, med tanke på hur länge du har jagat honom, han har säkert den där tyska borgen uppe på berget där han är nu. Antagligen. Han bara, my name is Roder Bengt Georg Mansdär. Jag vill ju bara ställa mig upp och gå och så får han skrika. Så man vet att han är där i alla fall. Ja. Ja. I know the feeling. Men har du haft fresh bajs på länge, eller? Ja, hela tiden fresh. Det är alltid fresh. Bengt Georg, always fresh. Och det står att han går. Nu står det trott. Det är typ varannan trott walk. Liksom. Nu tror jag att jag hittar ert spår här. Det är gammal bajs här borta. Ska jag locka på... Jag har ju sent. Ska jag försöka... locka allt du kan. Ja, det gör vi. Då får ni hålla er still så han inte ser eller... Och så lockar vi lite grann. Inget ljud? Nej. Bengt Georg! Kom hit! Istället för lockpipan där. En kula i pannan! Pannan! Har du sprayat också? Ja. Axe. Ja, ah, precis. Män. Kommer 14-13-åringar som tror att de är män. Va? Jag kände doften! Så jävla fett! Din mick dog där. Ja, det är det. När du gjorde din målbrottsröst. Och även folks hörlurar. Ja. Men det är väl lite så det upplevs att titta på. Så upplever farbror när han tittar på en stream och det är en 15-åring som kör det här. Inte för att när jag sprungit på det så bara mamma. Ja, ta bort lite diskant kanske. Nej, just det. Man kan inte det i den där åldern. Nej. I och för sig, jag hade problemet, men jag hade ju jätteljus röst ända till jag kom i målbrottet. När det bara över typ en natt bara... Mamma, skulle jag kunna få smöret? Sen bara, mamma! Min mamma var så, hon bara, wow! Alltså, vi hade faktiskt en kille i min franska klass som heter Hedlund. Och han kan ha vägt kanske 50 kilo i blöta kläder. Han var jättetunn och så hade han världens grösta röst. Får jag gissa, om Linn nös i samma rum, då flög han ut genom fönstret. Ja, men sen hade han världens grösta röst och liksom bara, åh, fröken! Ja, det är det hedlundska. Det är det. Ja. Så låter vi alla. Vi är alla släkt också. Speciellt jag som är importerad hedlund. Ja, det är släkt med alla. Indiens bästa exportvara. Ja, tack. Det var snällt. Kryddor, ris och extremt nationalistiska åsikter just nu. Som alla andra i världen just nu. Ja. Jag hörde ett reportage. Öresundsbron fyllde ju 20 år igår. Och då pratade de just om det. Vad fick den? Jag vet inte. Strumpor och slips som alla andra. Ja.
Och då pratar de om det, att så här, den var en sån del utav för 20 år sedan av den här, att ja, men ett öppet Europa och liksom att gräns, det var bara liksom ta bilen över. Och de sa att det var en helt annan liksom agenda än det som världen driver nu. Jo. Alltså, kan ni förklara för mig hur hans bajs har varit, har gått från very fresh till att det nu står old på bajset? Ja, han... Tidens tand gör oss alla till. Jag springer, okay, men nu börjar jag fan springa. Ja, jag springer efter. Ja, för att jag nu... kutar också. Nu jävlar ska han få. Ja, nu börjar jag springa tills han skäller. Alltså. Plocka fram min gangsterrevolver också. Spring tills han skäller, låter ju som en dålig krogkväll. Nå, fan, det är inga spår här ju. Nu vet jag inte vad jag är. Jag har någon jävel i spår här. Honspår. Old, gammalt rävbajs. Här. Här är han. Det är för första gången jag ser er på typ en halvtimme. Lät han, eller? Hitåt har han gått, hitåt. En bisonflock har sprungit förbi här också. Alltså, de verkar inte ha några ljud. Där! Vad var det? Men, var det? Bisonjävel! Det var en bison som lät. Här är han då. Kom då. Jag är inte rädd för dig. Nu är jag bredvid Lin. Hej. Hej. Oj! Det låter som när man ska träffas och båda två är hungriga. Då är det så här. Vi ses klockan ett. Ja, ah, visst. Och så träffar man bara. Hej, hej. Och man bara, okej, vi kanske ska käka först. Sen. Ja. Nu är en bison som varnar här nere. Fuck bison. Jag ska hitta den här snubben. Alltså, jag vet, har du sett spår efter den på länge? Alltså, ja, jag har följt hans spår. Vet du vad mardrömmen är nu? Att nu ser jag på min telefon här att till höger om mig. Ja. Det är där jag var för typ 40 minuter. Åh. This wonderful game. Han har gått i cirkel. Ja, han har gått. Det kommer ihåg, jag och Christian första gången vi var på den snökartan. Vi spårade en björn i typ 2 timmar. Ja, och så är det tillbaka där vi hade börjat och vi hittade den jävla. Nej, alltså, och då... Nej, den här ska jag inte plocka upp nu. Det där är ett gammalt spår. Aj. Hans nya gick han hitåt. Han kanske följde stranden. Han kan inte gärna gått över vattnet. Ja, han är säkert nere på beachen. Han badar. Vad var det där som lät? Nu är det någon som skäller. En bison. Det lät som en bison som, något, bison som vill ligga. Det var det det var. Jaha. Här är det ju något spår från honom. Nya spår. Här är det något nytt. Inte det här nytt? Det är inte blå för mig. Nej. Nej, det är någon jävla bi som jag har fått på kornet då. Det är någon annan. Det är massor av bi. Det verkar gått en flock här. Måste jag gå upp till det senaste spåret jag såg igen. Det här är lite mindre spår. Nej, räv. Foxtrot. Nej, jag tror vi får gå och hjälpa Lin. Oh, nej, jag ramlade ner i vattnet. Och där kraschar mitt spel. För att jag, nej, det var för att jag blev warpad för jag landade på så djupt vatten. Jag drunknade. Fine. And dandy. Jag lever. Jag står och tittar ut över vattnet här. Jag tänker att det har gått 1,5 timme och senaste halvtimmen har vi inte bjudit på någonting. Nej, får klippa hårt i det här biten. Jag har bjudit på rage. Ja, jo. Men det är inte alltid, det behöver, det är väl det som är så skönt med just våra streamhåll. Det behöver inte alltid hända någonting, det kan vara dumt ändå. Wow! Ja. Det ska jag brodera och sätta ovanför dörren. Det behöver inte alltid hända så mycket, det kan vara dumt ändå. Ja. Så att vi kan fortsätta jaga, men jag tänkte att du som har tittat på det här, tack så mycket för att du stod ut. Och du spolade säkert fram och tillbaka, så att nu var det beslutet och jag kan meddela att du missar ingenting överhuvudtaget. Nej. Och till Luna, förlåt. Extra tack till mina medlemmar på kanalen. Ert stöd betyder jättemycket. Och naturligtvis tack så mycket Lin och Mats. Tack, det är vi ska tacka. Tack för den här frustrationen. Ja, det är som vanligt när vi ses. Ja. Vi bjuder antingen på lite glädje, lite frustration så här, men vi slapp mest sorgen frustration. Idag. Ja, mest frustration. Det finns mer videos på kanalen, men jag gissar att du är en tänkande människa som har använt den här sajten förut, så jag tänker inte ge några jävla instruktioner för hur du gör vad du vill. Gå vidare med ditt liv, men jag är glad att du var här en liten stund i alla fall.
Aj! Ni kan få säga hejdå också. Alltså. Hejdå! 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 Måste berätta för er att ni får säga hejdå. Jag har aldrig gjort det förut. Du bara går och lämnar rummet. Så. Ja.